Då är det på tid att ta en liten prat över kaffen igen. Jag är fruktelig glad i mat. Jag är så glad i mat att jag kunde gärna spist hela dagen. Och så satt klockan på 2 timmars intervall på natten. Så att jag kunde stå upp och spis. Ja, i tillfället blodsockret skulle gå ner. Det är inte bra. Men så har jag ju hört det att spisa sig regelrätt ihjäl. Det är inte sunt. Så då får man ju bara begränsa lite grann. Har du varit gått förbi det här spisestegen hur de reklamerar med att här lagas maten med kärlighet och det är äkta smör. Men jaha, i motsättning till i ren Norman Bates-stil, då vet han i Psycho, han med duschscen, att det står personal på ett annat köken med knivan högt och hugga ihjäl tomater och poteter. Död din tomat. Hvor maten då är lagad av rent hat och våld. Och visst de inte brukar äkta smör, vad brukar de då? Samma gängen kanske har som fällesbad på söndagen. Och när alla är färdiga att bada av samma stamp så tar de upp allt fettet som ligger och flyt och brukar det. Ja, det må i hvert fall vara ekologiskt framställt. Så, nej, det där med att folk går på restaurang och spis och inte tör att klaga, det må vi ta tag i. Jag tror ju de flesta kockar som är utan att kocka väl och märka, för det är en viss forskel här. Tillbered mat med kärlighet. Det är ju yrke deras för fan. Jag var en gång på ett så kallt biffhus. Jag skulle då inte ha biff, men de flesta har alternativ vegetar eller fisk. Men man ska ju vara ops när menyn är presenterat att de har 20, 30, 40 rätter. Då vet du att det här är inte bra. Och när 80% av den maten de serverar har samma saus. För exempel hummersaus. Då ska man nog börja tänka. I alla fall, jag kom ner på den här platsen och jag falt för en bit lax med potetrosetta och hummersaus. Och in kommer då en sån träplate, dere vet, och så är det en smidjärns metallform hvor laxen ligger och puttra. Han låg ju inte bara puttra. För tallerken kom in och grejt det var potetrosetta. Men när potetrosettan är så små, 1 centimeter, runt hela. Och du ska försöka att ta lös en med kniven. Så det ska bli som smör, mjukt och fint. När inte det går, när du må ty till Norma Bates-metoden för att få lös det här potetrosettan. Då skönar man tängningen. Det här är icke bra. Det kommer icke ta ännu bra. Och det var ju lite nyskärdigt på den här laxen. Den här står ju inte laxen. Nej, han var ju drukna i den här så kallade hummersausen. Som var en orange masse. Och när du smakar lite grann bara med kniven. Och det är inte ett snäv av hummer eller någonting som helst. Anna en mel och salt. Då blir man sån rätt och slätt. Och laxen, ja det är grejt att han var kokt, men han var ju ihjälkokt. Och intörka i en saus. Så jag sa till Kenny, du må bara ta ut det här ska jag ha. Ge mig ett glas vin till, för nu kände jag att blodsockret var på väg ner. Och när folk säger det att, nej vi liker inte att folk lyger och sånt. Särligt. Ingen lik i sannheten. Slättes inte från folk som är som har lagt blodsocker, för då kommer det ut. Så säger servitören, ja, var det inte något gott? Nej, så säger det här sausen har dere ju fått på något slags dunka. Och laxen har du leta efter. Och en saus smakar inte mel. Ja, han tog med sig maten ut, jag fick ett glas vin, fick det i mig, och så kom ju fan med kocken ut. Och lurte på vad det var som var fel på hans fina mat. Så säger jag, är du egentligen kock?
Ja, han var kock. Ja, det, du, det kan du ju inte vara, för det här är urusel, dålig mat. Och när jag som icke är kock klarar att laga bättre mat än du har på din restaurang, då blir jag skeptisk. Ja, kocken blev dritsur. Han gick in och det var bara för isa vin och kom sig ut. Och när jag då gick så säger han, ja, du ska ju släppa och betala. Really? Du trodde väl inte man betalte för sånt? Nej. Lavt blodsocker i kombination med kocka för helvete. Blir aldrig bra. Ha en fin uka allesammen. Med eller utan hummersöl.